Ah, vart är Yumi någonstans? Vi skulle ju ses här utanför matbutiken. Yumi! Rackars bananer. Alltså hon ska alltid bara försena när vi ska göra någonting. Det är ingenting alls som händer. Vänta. Yumi har skickat en snap till mig. Vart är du, undrar hon. Ja, jag undrar vart du är. Okej, vi tar en snap och svarar henne. Boom, vi tar ett litet filter på också. Vi tar hundöronen. Sådär. Boom, och så svarar vi. Jag är vid matbutiken. Vart är du, din drummel? Okej, vi skickar den. Vänta, hon skickar igen. Du är så stjärna, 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 stjärna. Okej, vad skickar hon för konstiga snaps till mig? Sluta upp det där. Hon har inte sett att jag skickat min snap än. Ghostar hon mig nu? Okej, inte ghosta mig här. Yumi. Okej. Det verkar som att vi inte riktigt är på samma ställe. Ser ni, hon har fortfarande inte sett min snap. Eller? Okej, jag måste gå in och kolla här igen. What? Jag är vid lekpark. Okej, hon är vid lekparken. All right, doodle. Okej, lekparken. Jag är ganska nyinflyttad i den här staden, så jag har inte jättebra koll på vart allt ligger. Men lekparken borde ju vara här borta någonstans. Här borde det vara. Yumi! Hallå? Vart är det någonstans? Jag har skickat en gång till här nu. Okej, vart står hon? Oh, hon står uppe vid... Ja, men! Yumi! Vad håller du på med? Okay. Jag tänkte kolla om du fattade. Ja, jag gömde mig för dig. Jag fattade slut. Okej, är du redo nu? Vad var det du skulle göra idag? Men alltså, jag behöver shoppa lite kläder. Ja, och du behövde bärhjälp. Okej, okay, jag fattar. Exakt. Absolut. Kom igen. Vart skulle vi börja någonstans? Vi kollar lite vad det finns för butiker, för jag har inte varit här någon gång tidigare. Nej, vi har någon... Okej, det där var kommit. Dance här, Essence. Här. Hit ska vi, Tommy. Kom. Oh, det var kläder verkligen nice. Det är den coolaste klädbutiken i hela stan. Coolaste klädbutiken i hela stan, okej. Men jag är helt bergsäker på att de... Hallå? Kom inte in där. Hallå? Har du portat dig, Tommy? Du har portat mig. Men det är bra. Nej. Det är förskräckligt. Kom. Okej, vi får gå in någon annanstans. Men vadå? Vänta nu. Jag måste ju få komma in här. Vad är det här för taskigt egentligen? Jo, nu kommer vi in där hur lätt som helst. Okej, det verkar alltså som att jag är portad från att gå in i den här butiken. Jag vet inte varför. Jag har inte gjort någonting. Ser du? Jag kommer inte in. Det är så knasigt. Yumi? Tommy, jag har inte mina pengar med mig. Skulle inte du kunna betala? Men jag kommer inte ens in här och dessutom har jag inte plånboken med mig, Yumi. Men jag har inte plånboken heller. Jag hittade så mycket bra. Rackars bananer. Okej, vi får åka hem till dig och hämta plånboken helt enkelt. Okej. Jag hoppas kläderna blir klara. Jag är lite hungrig, så jag tar och går in i bageriet här så länge och sätter mig och chillar lite grann. Så vi ses strax, Yumi. Okej, jag springer hem så fort jag kan. Spräng! Okej, så Yumi ska hem och hämta plånboken. Och jag tänkte att jag skulle ta och... Hallå? Vänta nu. Det är ingen här. Jag kanske skulle kunna ta... äta en liten donut. Utan att någon ser det. Okej. Hur som helst, mina vänner. Jag har... lite långtråkigt, känner jag. Oh, jag vet. Ska vi inte ta höra av oss till Yumi och fråga henne om hon är på väg hem eller inte? Vi tar och skickar en snap. Okej, boom. Så ska vi se. Och så skriver vi. Är du tillbaka snart? Lol. Okej. Vi får se om hon svarar på det där. Det börjar ta väldigt lång tid nu, känner jag. Lite för lång tid om jag säger det själv. Det här spelar väldigt coolt. Vi borde egentligen ta utforska den här världen lite mer, tycker jag. Alltså, Yumi svarade. Hon skriver, jag kom precis hem. Okej. Det kommer dröja ett tag till innan Yumi är här, men... Jag har en idé, mina vänner. En väldigt bra idé. Ska vi ta och pranka henne lite grann? Jag vet att man kan göra riktigt coola outfits i det här spelet. Vi skulle kunna lägga till en ny outfit. Boom. Och sen så tar vi och ändrar den. Vi gör så här. Ja. Jag har det. Yumi är lite smårädd för clowner. Vänta nu, vad skrev Yumi för någonting? Vad vill du? Det är bara massa stjärnor. Vad håller du på med nu? Just det, avatar. Yumi är livrädd för clowner. Vad tror du om att jag klär ut mig till en läskig clown
och skickar en snap till henne. Okej, vi ska se här nu. Vi gör så här. Vi tar och åker hem till Yumi först. Du följer efter henne. Jag ska se här. Hur hittar vi Yumis hus här? Det här kommer bli så rackars bra. Har ni sett dessutom? Jag har en Tesla, om det är modell X eller modell Y. Precis som på riktigt. Jag har en modell X på riktigt, mina vänner. Och jag kör det även i det här spelet. Det är lite coolt. Okej. Yumi har sitt hus där uppe. All right. Om vi har tur så har hon inte hittat sin plånbok igen. Okej, vi ställer bilen här. Det är tur att en elbil, de hörs inte lika mycket. Okej. Vi gör så här. Vi börjar med att ta en bild på oss själva. Okej. Och där vi tar en bild på Yumis hus. Boom. Och sen ska jag skicka från ett hemligt konto så inte hon ser att jag ser dig. ... Och så skickar hon det till Yumi. Okej. Vi måste gå lite närmare nu. Okej, vi får se om Yumi svarar eller inte. Okej. Tänk om plånboken hamnade någonstans i soffan. Oh, där är Yumi. Under kuddarna kanske. Vänta. Inte på bordet. Vänta, vi har varit inteleporterade i huset. Såg ni det? Nej, den Yumi kommer att se mig. Okej, vi ställer oss här. Vänta, Yumi på att se oss. Mina kläder. Där. Och så tar vi en Snapchat. Boom. Vi tar och skickar en ny. Vänta, här inne måste den vara i skåpet. Ska vi se? Nej. Oj, nu råkar jag sätta på tvn också. Oh, ja, strunt samma. Okej, vi skickar den snappen nu. Fort. Jag fick någonting på Snapchat. Okej. Vad är det för någonting? Oh my god! Vem är det här? Vad gör jag personen i mitt rum? Ja, det stämmer. Vart ska vi göra nu? Vänta. Vi tar en Snapchat på Det är ju ingen här. När vi sitter på toaletten. Vi gör det. Det är ju ingen här. Vänta, kan jag sitta på toaletten? Det här är världens sämsta spel. Jag vill ju sitta på toaletten. Okej, vi lägger oss i Yumis säng och tar en bild på oss själva samtidigt då. Okej, vi ska se här. Så skickar vi en bild på oss själva. Där. Åh! Boom! Sen till Yumi. Hon måste fort härifrån. Hon kommer garanterat komma hit och undersöka saker närmare. Hä? Men vänta! Är jag helt galen? Det är ingen som ligger här i sängen. Jag såg någon. Okej. Vänta, vi gör så här. Vi stänger av och på tvn lite grann. Turn off. Och så slår vi på den också. Och så kunde jag se när Yumi kommer. Turn off. Är det någon som är ner på nedervåningen? Oh my god, det var så nära att du såg oss. Fort ut. Vad var det som hände? Okej. TVn startade om av sig själv. Okej, vi ska se. Kan vi ta en till bild? Där borta är Yumi. Och när hon står framför tvn ska jag ta en bild på mig och henne. Okej, där. Live snap. Vi tar en till bild. Så undligt. Där borta är hon. Ser ni det? Jag fattar ingenting. Men en till snap. Vänta här nu. Vågar jag öppna den eller inte? Okej, vi får se om Yumi vågar öppna den. Vänta! Där är clownen igen! Nej, jag kan inte drömma. Det här måste vara på riktigt. Utomhus! Nu ska jag minns att få tag på dig, din lilla clown. Jag ska minns att svara den där clownen med någonting clownigt. Snackar om Yumi. Hon ska alltså svara mig på Snapchat. Okej, hon har ingen aning om att det står här, mina vänner. Alltså, vi är så smarta. Alltså, jag tycker det är ge en tumme upp den här videon ifall det här var världens bästa prank. Oops, hon hörde väl inte det där, va? Vänta, jag tyckte jag hörde. Ett litet ljud. Nej. Var är du någonstans? Springer hitåt. Okej. Jag tror kusten är klar. Vi tar och kollar vad hon skickade för meddelande. Vart är du? Frågar hon. Då svarar jag. Vi ska se. Jag skriver, jag är här. Vänta, jag glömde skriva någonting. Okej, hon ser nog det. Vi springer hitåt nu. Vi får se. Vänta, vart är det där någonstans? Det är precis utanför. Oh my god. Det måste vi igenom här. Okej. Måste vi igenom dörren. Okej, mina vänner. Vi gör så här nu. Vi springer tillbaks. Jag springer tillbaks, tar bilen och drar härifrån. Yumi kommer vara så rackars förvirrad. Skojar du med mig? Vänta här nu. Den här bilen känner jag igen. Okej. Vad är det? Är det här Thomas bil? Nej. Jo, absolut det måste vara Thomas bil. Okay. Vem annars har en Tesla? Och varför står den utanför mitt hus? Det undrar jag. Vänta här nu. Okay. Nu ska jag minst skriva här. Ska vi se här. Jag skriver till Tom. Nej, så inte, får vi se. Inte skriva till mig. Jag skriver till honom så får vi se om jag hör någonting här. Ska vi se här. Jag hörde ett ljud.
Tjena Yumi. Du, Yumi. Hallå, du skrämde ihjäl mig. Så där går det när det tar så lång tid på dig att hitta plånboken. Vadå, är det mitt fel? Det är det inte alls det, Tommy. Okej, Yumi, det är du som har koll på vad vi ska göra här. Du har spelat det här spelet förut, vet jag. Ja, det var jag. Jag tycker, jag vet inte, vi kan testa åka upp hit, Tommy. Okej, så vi är alltså ute på skidsemester nu. Hur skönt är det, mina vänner? Ni får gärna skriva också ner i kommentarsfältet. Är ni ute på skidsemester just nu kanske? Eller har ni varit på skidsemester? Gud, vad härligt. Det låter väldigt, väldigt skönt faktiskt, det gör det. Okej, man kan ta upp brädan på ryggen också. Wow, vänta nu, ska vi upp på den högsta backen här? Jag tänkte det, men vi måste skynda oss här. Okej, vänta. De går fort de här. Kommer jag tror vi åker redan. Jag vet det, jag ska prova ställa mig bredvid dig. Och nu kommer det lift här, jag är på. Sluta sno. Nej, nu får du vänta på din tur. Okej, jag vet inte riktigt hur man åker snowboard om jag ska vara helt ärlig. Jag är mer utav en skidperson som bara glider ner med skidorna lite skönt. Så du får lära mig ett och annat. Du kommer inte på nästa heller, va? Nej, alla går före mig i kön, vad är det här? Åh nej, okej. Okay, det är lite tråkigt, kom igen då, nu får jag äntligen åka. Ja, nice, okej. Okay, år senare. De här backarna är väldigt höga, så vi ska se här, eller de är ännu högre. What? Hur högt är inte det här? Det är helt galet. Det är sjukt högt, Thomas. Ja, det är det verkligen, okej, okay, det här ska bli väldigt intressant. Ska vi hela vägen upp? Ja, vi kan väl inte göra det. Så kan vi, det finns jättemycket roliga backar. Okay, jag tyckte för sig den här slalomgrejen såg lite rolig ut. Ja, jo, egentligen. Men jag vet inte riktigt. Vi ska se. Jag kan endast åka skidor istället. Woo! Okej, okay, det är lite mer min stil. Nice doodle. Okej. Vi kanske kan köpa till lite schyssta grejer. Åh, det kan vi göra. Man kan köpa snöskoter, Tommy. Nej, jag såg också att man kunde köpa typ raketskidor. Det är rackars överdrivet om du frågar mig. Men du är på väg nu, va? Nice. Ja. Det finns vi kolla här. Kom hit. Yes, jag åker efter dig. Okej. Oh, jag tittar, det är en restaurang. Gud, vad mysigt med afterski. Det här. Ja, det här är afterski, verkligen. Ja, det är verkligen. Nej, okej, så där är det färdigt. Okej, vi drar ut härifrån. Det var tråkigt där. Boom. Vad skulle du visa någonting, Jimmy? Nej, det är här borta har de skotrarna. Vänta, här. Okej. Nu kollar vi. Jag vet inte riktigt om jag har råd med en skoter tyvärr, men okej. Okay. Ja, där har jag faktiskt skotern. Eller vänta. Okej, jag kan köpa den. Jag ska inte köpa den, Jimmy. Nej, gör det inte. Ska vi göra ett första åk? Vänta, vi har svart pist. Vi har svart backar. Fast cat. Okej. Okay, vilken är det? Det är den här. Ja, det är den här. Okej, okay, jag vill se dig åka först, all right? Ja, men den här jag åkt, den är skittråkig. Är den det? Okej. Okay. Ja. Okej, ska vi dra upp ännu högre då, eller? Ja, vi gör det. Okej, okay, då tar vi nästa istället. Men nu tror jag faktiskt vi kan åka tillsammans. Hoppa in då, Jimmy. Nice. Och medan jag och Jimmy sitter här och chillar så vill jag bara passa på att tacka er alla som kollar mina videos varje dag. Det betyder jättemycket för mig. Och jag vill också bara säga det. Tusen tack till er alla som har köpt min merch den senaste tiden. Ni är så grymma. Och även Jimmy. Det betyder så mycket för oss. Så tusen miljoner miljarder. Tack för det. Okej? Nu ska vi se. Är vi framme än, Jimmy? Nej. Det är vi inte än. Okej. Då. Det låter som det är någon som bara... Jimmy, är vi framme nu? Är vi framme nu? Så där låter det. Är vi framme nu? Så där låter det, ja. Okej, lite så låter jag kanske. Är vi framme snart? Vänta, vad står det där? Next fireworks in 150 sekunder. Start now, står det. Vad händer om jag klickar där? Okej, jag vet inte riktigt vad det är. Säkert. Ja, det gjorde det faktiskt. Det gjorde det. Det börjar bli mörkt nu. Det är därför kanske. De kanske har fireworks varje kväll. Varje natt. Så kan det vara. Okay. Ska vi åka upp en till? Ja, jag tycker du. Eller vänta, de har puckelpist här. Jag vill åka upp den här först och testa puckelpisten. Ja, men det borde vi göra. Vi har inte åkt någon gång än, okej? Okay? Så jag måste få testa. All right. Det tar ju så lång tid att komma upp för backen. Den här skulle du kunna åka först på. Okej, okay, med snowboarden. Åk på pucklarna där, får vi se. Okej, det går. Nice, Jimmy, vad duktig du är. Wow, okej, okay, det var lugnt. Men jag känner det nu. Det såg ut som att du hoppade bättre på skidorna. Jag känner att jag börjar komma in i saker och ting nu. Så vi hoppar väl på den här. Alltså det blir större och större liftar. Ja, men det är för att vi kommer högre och högre upp också, för att tänka. Alltså det är faktiskt sant. Okej, kan jag åka runt med skidor på den här? Ja, det kan jag. Titta, nej, titta, det är någon som är på här. Det var nära att du inte höll på att ramla. Åh nej, tänk åka ut härifrån när man är uppe i luften.
Åh nej, det vill jag inte göra, Jimmy. Jag är det, du är som en liten unge som bara springer omkring och bara är helt galen. Oh. Nej, det är inte alls det. Jag är bara lite nervös för att vi åker för högt upp. Okej, nu väl. Ja, jag vet att du är höjdrädd. Sätt dig ner i bussen. Sätt dig ner. Oh, där är ett fan av oss. Hejsan, ska jag skriva. Oj, hejsan. Hejsan, menar jag. Läget? Jaha, vad roligt. Okej, vi ska se här nu. Vi är alltså superduper högt upp. Det är Jimmy som lovat upp mig hit och tvingat hit mig. Så ifall jag inte kommer tillbaka någon mer, mina vänner, och jag dör här uppe, då vet ni vem ni ska skylla på, okej? Det är Jimmy. Det är bara Jimmy ska skylla på då. Vänta, är vi inte framme snart? Åh, nej. Jo, vi är framme nu. Åh nej. Vilket tjat det är, vilket rackans tjat. Nej, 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 Jimmy. Jag vågar inte göra. Vi ska åka den här. Vi ska tävla nu, Tommy. Nu ska vi tävla. Ah, vänta, är det här en snabba skijump? Ja, du börjar. Skojar du på mig? Där, okej. Vänta, vad är det som händer? Jag gick in där nu. Pressa A och D för att åka så snabbt som möjligt. Okej, jag tror jag fattar. Okej, nu gäller det, mina vänner. Jag har aldrig åkt här förut. Vänta, A och D, okej. Vänta, hur gör man det? Okej, jag provar att trycka så mycket som möjligt. Så får vi se vilken poäng jag får. Okej. Bum, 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 bum. Åh, jag trycker så mycket det går, mina vänner. Ja, jag ska vinna det här över Jimmy. Okej, vi ska se. Vi ska se. Wow, ska jag köra med dig med? Åh, det kommer gå bra. What? Jimmy! Okej, du får se hur långt du kommer sen bara. Ja, ja, precis. Jag väntar till min tur. Jajamän. Okej, vi ska se här. Okej. Jag fick 338. 338 fick jag. Okej. Wow, vänta. Det förverkeri... Wow, titta, nu slår raketerna igång. Nu var det fyrverkerier upp på himlen också. Wow. Wow, men nu börjar den ju. Okej, gud, vad fint det var. Är det du som åker där nu, Jimmy? Nej, det var en annan som trängde sig före igen. Okay. Dina följare fasen är inte snälla. De tränger sig före hela tiden. Hör ni vad hon säger, mina vänner? Hon säger att ni tränger er före. Och det gör ni också. Det tycker jag är bra. Fortsätt göra det. Fortsätt jävlas med Jimmy. Jag gillar det. Okej, vi ska se här. Är det din tur snart, Jimmy? Skynda dig. Jag har nu inte hela dagen på mig. Nu är det min tur. Äntligen. Okej, om vi tittar riktigt tillbaka där borta. Med en kikare med typ 1 miljons förstoring. Då ser vi en helikopter där borta. Okej, det var det jag skulle kolla efter. Jag menar Jimmy. Du skulle väl kolla efter mig? Ja, det var det jag skulle kolla efter faktiskt. Sorry. Okej, vi ska se. Jimmy, 1, 2, 3. Kommer du? Ja, nu kör jag. Okej. Vi hör att Jimmy smattrar på med tangentbordet. Hon flyger all världens väg och hon landar på... Jag flyger så långt så det till och med laggar på datorn. Ja, jag ser att det laggar. Wow! Du kom längre än mig, tror jag. Nej, jag vet inte. Hur långt kom du? Nej, du kom 300. Okej, jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag ska dabba. Det var en vinst. 336 fick jag. Bumbly bang. Nu åker vi ner här, Jimmy. Sorry, du har en chans till att slå mig, känner jag. Vad vill du försöka vinna i? Okej? Okay? Jag vet att det finns någon cool backe här. Vi ska se vad det som finns här. Men shit, vilken lasershow de verkar ha. Ja, det är riktigt lasershow alltså. Vänta, sitt här. Vad är det här för någonting? Det där lät spännande. Jimmy, du får åka först den här gången. Okej. Okay. Eller vänta. Siri Pirri får åka först. Ja, hon får åka först. Utifall det är farligt. Åk, säger den. Vi tvingar henne. Stackars er. Okej, säger hon. Okej. Okay. Vänta, vad händer? Vänta, hon fastnar för mig. Nej, nu åker hon. Nu kommer hon. Åh, nu är hon bara försvinner där nu. Eller? Wow, det ser skitcoolt ut. Okej, nu är det min tur. Boom. Hör du skriket efter henne? Åh nej, jag ser att Siri Pirri åker rätt ner där. Okej, det är bara att köra. Och jag kommer efter den snart då. Okej, Jimmy. Åk inte den här, den är livsfarlig. För sent! Åker du efter tunneln, jag ser att du bakom mig också, Jimmy. Det här är det galna som har varit med om. Wow, en loop! Vem lägger in en loop? Vem är så galen? Okej, jag ska se här. Vi kanske kommer ner helt skinnande. Är du i loopen nu? Ja, där är Jimmy. Okej, ouch! Vänta, Jimmy, jag tar emot dig. Vart kommer det någonstans? Här kommer jag! Wow! Okej, jag fick ta emot dig. Nice doodle! All right, det är så bra. Den måste vi köra, den verkar asgud. Okej, vi gör det. Det här måste vi göra. Okej, vi ska se här. Time to beat, 100 sekunder. Jag vet inte vad jag ska göra, men boom! Okej, jag flyger. Jag vet inte vad jag gör. Det är som en obby det här på ett sätt. Okej, boom. Okej, vad gör jag? Boom. All right. 100 sekunder ska vi klara, mina vänner. Och jag... Ouch! Rör mig inte. Okej, det här är så bra. Jag ska klara av det här. Jag ska bli bäst i världen. 12 sekunder över på just nu. Woo! Det här gillar jag. Det är verkligen som en obbe. Och nice doodle. Vi flyger vidare. Och jag tror vi kommer kunna slå det. Jag tror vi kommer att slå rekordet, mina vänner. Vi ska se nu. 20 sekunder. Yes! Doodle! Vi
fick första platsen. Rackat för någon, det var bra. Okej, Jimmy, vem är du? Jag är Muffin Man. Okej? Okay? Muffin Man? Ja, jag ska leverera muffins till folk som mår dem bättre. Så här är det nu, mina vänner, att någon av alla personerna här är tydligen en mördare. Och någon är en polis, tror jag. Jag är detektiv här. Exakt. Och jag heter du, Tommy? Tommy, vad heter du? Jag är Jojo. Okej? Okay? Ja, är du Jojo? Vem är du? Yeah, Amani. Ja, oh, det där är Jimmy alltså. Man har sina egna karaktärer. Jag gillar det här redan. Och det är lite grann som Murder Mystery och så vidare. Men vi ska se här. Jag ska alltså göra goal, eliminate the evil team. Tydligen vet du, gott team och ett ont team. Och man vet inte riktigt vilket som är vilket. Men, exakt. Vänta nu. Time passes by. Okej, okay, det verkar som att de förbereder just nu. Kan man ta någonting i frysen? Jag vet inte. Deliver muffin at night in min ability. Vad är din ability, Jimmy? Jag vet inte, jag var bara investigator. Åh nej. Åh nej. Det här är så typiskt med läskiga grejer. Ja, det börjar liksom blinka lamporna. Räcka! Okej, okay, håll koll på vem det är som står bredvid dig, Tommy. Okej. Jag försöker. Jag ställer mig bredvid dig, Jimmy. Okej, om vi håller ihop borde det vara bra. Ja. Åh nej. Okej, okay, vi kan höra att det är folk som... Ja, det verkar som det. Vi ska se här. Target. Vad tar alla vägen? Jag vet inte riktigt, vad är det som händer? Vänta. Vem är Joe? Åh nej, någon dog. Nej. Jag tror någon dog här i mörkret. Åh nej, vänta. Vem är det som är död? Vem är det? Ja, vänta, jag ser någon där borta. Den som står borta vid skorstenen. Vänta, mobilen ringer. What? Jag är helt säker på att jag hörde någon som blev eliminerad. Någonstans, någon som blev... Åh nej, ligger ett huvud. Exakt, Winnie died. Så han dog. Men mina vänner, såg ni någonting på skärmen som kan, vi kan binda till en mördare? Det är någon av alla här som är en mördare. Alltså. Okej. Okay. Hannen died from mysterious... Okej, hon dog också. Hon var mördad i sömnen. Åh nej, det här är väldigt, väldigt läskigt alltså. Okay. Jag har fått fram att du och, vad heter hon, Ellie, vi är i rätt team. Du, jag och Ellie, alltså hon är röda kläder här. Okej, okay. Vem är det som är mördaren? Okej, okay. It's not Ellie. Det är någon som erkänner här. What? Nikolaj. Han säger att han... Rösta på mig, jag vill dra härifrån. Vänta, kan det verkligen vara honom? Okej. Okay. Ska vi verkligen rösta på honom? Jag vet inte riktigt nu, Jimmy. Jag vet inte, men ser du inte hans otäcka leende? Okej, should we, frågar jag. Ska vi verkligen rösta på honom? Okej. Okay. Det känns som att... Okej. Det är inte Al och det är inte Amani, för det är Jimmy också. Det kan vara Joe. Hon har stått väldigt, väldigt tyst här. Och låtsas som ingenting. Okej. Okay. Ja, men någon som snackade om Joe tidigare. Vänta, Nathalie då? Eller Natal? Natalia? Hon står här bakom. Ja, varför står hon där och typ... Why hon do vill you... verkligen hålla sig osynlig. Vi frågar varför hon hajdar. Ja, varför gömmer du dig? Okej, Natalia is hiding. Okej, okay. Jag tror det är Natalia. Ska vi prova Natalia? Ja, vi gör det. Okay. Jag väljer henne. Ja, det kanske är han, Nikolaj. Men han kanske bara drygar med alla. Han kanske bara låtsas. Man vet aldrig. Jag menar, om han skulle vilja sluta spela... Vänta, nu springer Natalia! Hon springer iväg! Hon springer iväg. Ut! Jag säger att det är hon! Vänta! Hon springer och gömmer sig bakom dörren! Okej, men det börjar bli mörkt igen! Åh oh, nej! Åh nej! Natalia dog! Vi kunde inte hitta hennes journal heller! Jag letade efter ledtrådar hela tiden! Det betyder ju med att det inte var Natalia heller som var mördaren förmodligen! Nej! Okej, här inne ser vi att någon har blivit attackerad! Men, nej, det blir mörkt. Oh. Om jag ser att det kommer in någon i det här rummet som inte är Jimmy, då är det bara att springa ut. Okej, Jimmy, jag hoppas att du kommer överleva. Strömmen vart alltså helt mörkt nu och vi kan se spelarna som är kvar nere i det högra hörnet. Okej, okay, vi Matteo, försöker röra. Matteo är oerhört nära mig. Vem då, Jimmy? Matteo? Matteo. Okej, okay, då tänker vi Matteo. Jag kommer ge dig en muffin nu, Jimmy. Ja. Jag vet inte riktigt vad det gör, men jag ger dig en muffin. Jag vet inte. Jag ser dig inte, Tommy. Nej, jag vet inte riktigt. Nej, vänta. You were witched. Vänta, vart jag dödad? Nej, jag har dödat, Jimmy.
Nej! Eller? Åtminstone en av de här är elaka. Eller? Matteo eller John. Men det tror du är någon som jagar mig? Eller vadå? Vad är det som händer? Åh nej, Jumi. Jag är ett spöke. Spöke. Lever du, Jumi? Ja, du lever. Jag är ett spöke. Jag ser dig just nu. Jag ser dig, Jumi. Så jag kan vara kvar här och försöka hjälpa dig på ett eller annat sätt. Kolla, Ally dog också. Eller Ally? Åh nej. Hon var ju en snäll. Okay, det känns som att de är de som är kvar. Okej. Och nu kommer det säkert att se att jag dog också. Jo, jag dog också. Det var henne jag trodde. Ante, jag trodde du var. Vänta här nu. Jag tror faktiskt att det är Matteo. Ja, vänta. Jo är väl jag? Jag menar Jo, ja, menar jag. Jo, just det. Var Jo jag trodde. Och du tror det är Matteo, Jimmy. Kolla, ja. Matteo ser väldigt, väldigt ledsen ut. Men frågan är, vem utav alla är det? Det här är så klurigt. Okej, vem tror du det är nu? Då får du skriva det, Jimmy. Vem du tror det är tror jag också. Jag står på din sida, okej? Okay? Jag står bokstavligt talat på din sida. Du ser inte mig just nu, Jimmy. Men jag är ett spöke. Okej? Okay? Och mina vänner, medan Jimmy håller på och diskuterar vem det skulle kunna vara som är mördaren, så vill jag bara säga det. Tusen tack till alla som varit in på pandai.se och kollat in mina och Jumis prylar, bland annat den här snygga t-shirten, den här pandanen och massa andra grejer. Så tusen tack till er alla. Och nu ska vi se hur det går för Jumi egentligen. Har ni kommit fram till någonting? Jag kommer rösta antingen på Matteo eller John. Men Matteo... Okay. Åh, vilket var svårt. Och då står bredvid varandra. Matteo står väldigt stilla och ser ledsen ut. Vem var det som... Okej. Okay. Vänta, nu säger Nikolaj att det var någon annan. Eller menar Nikolaj att det är han som är mördaren fortfarande? Ja, han vill bara att vi ska rösta ut honom. Men frågan är ju, varför lämnar han inte bara spelet om man vill bli utkastad? Faktiskt. Mm. Jag kommer ta och rösta på John, för han verkade riktigt... Okej. Då kör vi John, Jumi. Ja. Okay. Kan du också rösta? Nej, jag kan inte rösta tyvärr, men vi får se nu då om vi röstar ut någon. Okej, Joe var det. Det är den här tjejen som... Det var hon jag trodde från början. Vi får se om det är Joe som är mördaren. Nu är det jag och tre personer till. Varför står de så nära mig? Åh nej, okej. Joe försvann. Vänta, stjärna is good. Joe vart alltså eliminerad. Och hon skriver att någon var god. Vem kan det ha varit? Det var ganska många stjärnor. Det måste vara Matteo. Det kan vara Matteo. Eller vad kan det vara Nikolaj? Man tänker liksom hur många stjärnor det är. Vem är det som är kvar som har ett kort namn? John har kortast namn. Ja, fast det var ju flera stjärnor, va? Ja, det var det. Fast hon skrev ju att någon... Okej, det här är väldigt, väldigt knasigt nu. Men jag hoppas du kan överleva, Jumi. Okej, nu var det mörkt igen. Åh, nej. Du måste ju passa mig. Ingen. Åh, nej, Jumi. Ingen ska komma nära mig. Ja, det här är inte bra, alltså. Jag hoppas det kommer gå bra för dig. Det är så mörkt, Tommy. Rädda mig, snälla. Ja, jag är ett spöke. Jag kan inte göra så mycket tyvärr. Jag kan ställa mig i elden här om det är så... Jimmy, lever du fortfarande? Ja. Lever du fortfarande? Jag har varit witchad. Vad menar du med det? Nej, du var dödad tror jag. Nej. Åh nej. Det betyder att både jag och Jimmy är uteliminerade. Men det som är så bra med det här spelet, mina vänner, är att vi fortfarande är kvar och kan diskutera vem vi tror som är mördaren. Nej, men jag lever. Jag tror jag lever. What? Gör du det? Vi måste kolla här. Det var Nikolaj som dog. Åh nej, kolla. Nikolaj har varit också dödad. Men det betyder bara att det är typ två kvar. Nej, Amani, det är väl du, Jimmy? Ja. Det är du, John och Matteo kvar. Okej, det betyder att det är någon av John och Matteo som är mördaren. Om inte Jimmy ljuger hela tiden nu. Det hade varit väldigt, väldigt sjukt faktiskt. Om det är du som har varit mördaren hela tiden, Jimmy. Säg att det inte är det. Nej, det är inte. Jag är investigator. Okej, jag litar på dig. Jag litar på dig. Men det betyder att det är någon av de här två, mina vänner. Ja, men precis. Matteo skriver att det är John och det är det jag sagt hela tiden. Men trodde inte du att det var Matteo? Nej, till en början. Men jag förstod att Matteo var snäll. Det är John som ska röstas ut. Är John som där? Okej, vart är John någonstans? John har försvunnit härifrån. Eller vart är han någonstans? Här igen. Här är jag John. Står här. Okej, kan du vota på John? Ja, inte riktigt än. Snart okay, kan man okay, nog göra det. Okej. Det här ska bli så spännande. Tänk om det är John alltså. Det har varit så Matteo sjukt. Skriver också det. Jag litar på Matteo. Exakt. Vi får hoppas på att jag valde rätt. Annars kommer vi alla dö. Så det här betyder alltså att Jumi förlitar sig på Matteo. Den ledsna Matteo.
Men det kan också vara så att Matteo, att han helt enkelt leker med dina känslor. Och det är egentligen Matteo som är mördaren. Vi ska se här. Det kan vara så. Okej, kan du vänta nu? Snart. Okej, okej. Jag hoppas verkligen att du kommer klara av det här. Jag valde John. Okej, vi ska se här nu. Båda men Matteo väljer våld. Är lite skum eftersom att han säger rösta på John. Ja, Matteo. Det är klart Matteo. Matteo, även om han är mördaren, det är klart han säger då att det är John som är mördaren, eller hur? Ja. Nej, då röstar på dig! Va? Nu ser jag spöken. Jumi! Ja! Åh nej! Ja, nu är jag också ett spöke. Nej, det betyder att John och Matteo samarbetade. Jag sitter just nu här i soffan och har det superduper bra, mina vänner. Ge en tumme upp ifall du också gillar att chilla i soffan. Åh, tjena Jumi! Ja, tjena Jumi! Det här är förfärligt. Alla katterna är borta. What? Är alla katterna borta? Okej. Okay. Jag pratar med hon, den här catladyn. Den här damen, hon är så himla ledsen. Åh nej, mina vänner. Okej, okay, det verkar som vi är ju på ett katthem, va? Visst är vi det? Jag tror inte vi är på ett katthem. Jag vet inte det. Kolla, det här katterna går på toa och bajsar. Oh, här ligger en katt. Det är väl en katt. Okej, hur tar man den? Ah, jag tror man klickar på den. Okej, okay, då hittar vi badkatten. Så vi har alltså 8 styckta katter kvar ska vi leta efter. Och mina vänner, ifall ni ser någon, skriv det i kommentarsfältet. Ifall ni ser någon som inte visar. Okej, okay, vart skulle du leta om du letar efter en katt, Jubi? Där maten är. Här är det ju massa mat. Men nej. Den är uppäten. Okej, okay, det är därför de inte är här. De får ingen mat längre. Det är det som är grejen. Hmm. Okej, okay, vi ska väl se då. Jag tror att vi måste gå förbi den här barriären. Nej, det där är nästa nivå, tror jag. Japp, det är det. Ah, okay. Så du måste vara en katt här ute alltså? Men då är frågan, ja exakt, det är 8 katter kvar i det här området. Hänger du med då? Jag tror det är så det funkar. Ah! Det är riktigt coolt. Jag ser den. Nice deal, då har vi en katt. Ser du den i trädet? Jajamän, sitter där och kikar. Kolla hans ögon. Okej, okay. Klickar man. Så, det är 3 cats. Så vi har några till. Ni som tittar på videon, har ni någon katt eller har ni haft katt? Har du haft katt på mig? Ja, det har jag haft. Jo, men jag hittade den här borta förresten. Om inte du hittar den. Jag hittade den i gräs. Nice. Jag har haft katt för länge sedan. Mina föräldrar. Oh, här var den till. Den var jättesöt. Ja, det var den faktiskt. Så, vänta, är det en katt? Är det den anka? Den kanske har simmat ner. Oh, det är värsta djupet, Tomu. Nej, är det? Tomu, hoppa ner. Åh, nej, jag gillar inte det här. Åh, det här nej. Var jätteobehagligt. Vänta, det ligger en katt på botten där, tror jag. What? Men hur kan katten ens andas? Ja, men nu ska du inte frågasätta katten. Han kanske är en jättebra simmare. Ja. Okej. Okay. Jo, uppenbarligen. Han sitter och käkar på en fisk här. Hur nice är inte det? Ja, det är därför han är där nere. Här kommer det någon också. Sorry, vi har redan hittat den katten. Så, jag såg att vi kunde dra upp på taket också. Så jag tror vi gör det. Ja, sure. Wee! Okej, okay, då drar vi på taket och kikar. Jag är helt yr. Var tog vi ens vägen här? Okej, här Jumi, är jag? Okej. Hittar du en katt eller? Ja, det ligger ändå och sover här. Titta. Hej, vakna! Du måste vakna här! Just det, okej. Okay. Det ser ju ut som hina. Hon ligger och sover. Och titta här bakom dig, Tommy. Åh, vänta, det är ett litet katt. Det här var en fet katt. Ja, det är den som äter upp all mat, tror jag. Det är därför alla andra har lämnat. Exakt, kolla. Han har snott all mat. Okej. Okay. Jag kom på det. När man står där uppe, då kan man faktiskt kolla ner. Och då ser man över hela den här gården. Det är jättebra ju. Mm. Jag ser en till Jumi. Och den ska vi ta. Det betyder att vi har en kvar sen. Och innan vi tar den, mina vänner, innan vi letar efter den, så vill jag bara säga en sak till er. Och det är att tusen tack till er alla som kollat mina videos. Men jag vill också bara säga en sak till. Att ni är fina, precis som ni är. Ni får aldrig glömma bort det, okej? Okay? Härligt. All right. Då fortsätter vi. Tja, Jumi. Läget. Var bra, eller? Okej. Okay. Jag hittade sista katten! Okej, vart är den? Du ser den. Oh! Jag tror vi måste upp på taket igen. Oh, okej, okay, den är där borta. Okej, okay, då springer vi dit, mina vänner. Jag tror att vi har hittat den sista katten. Katten! Men gud, vad härligt att det känns som sommar i det här spelet. Ja, det är ju inte direkt sommar annars. Jo, men jag har varit ute i pandahuset och skottat om dagarna. Det är typ det enda vi gör nu om dagarna. Ja, ja, precis. Det känns som det. Sluta snöa nu. Vi har liksom inte tid att spela en video, så vi måste bara skotta. Men det är okej. Okay.
Okej. Så, vi klarade av första banan, Jimmy. Då ska vi dra vidare här alltså, på äventyret. Hur många katter har den här tanten? Ja, det undrar jag om jag. Det är 8 styckta katter till. Här i borde ligga någon. Oh, där ligger en sover. Såg ut som en liten melon. Okej, där har vi inga katter. Åh, nej. Åh, oh, nej, titta. Den är död. Okay. Nej, jag vet inte. Eller så ligger den och sover. Jag vet inte riktigt. Så konstigt. Där har vi en till. Boom. Nice. Det här går ju så på räls, mina vänner. Det här är ju så rackat bra. Ja, det är ju typ länkigt. Okej, okej, vi ska se. Kan du krypa ner och se om du ser något under bilen när ingen där? Okej, där har vi nästa. Var den där? Ja, det är Dirty Cat. Vänta nu. Vadå? Nej, då, okej. Vi behöver... Vi behöver 4 till. Mm-hmm. Vänta en sekund här nu. Va? Hur kan man missat någon i den här leveln? Jag vill jättegärna vidare, för då kommer man ner till typ något hav och det där. Jag gillar det. Ja, precis. Jag har ingen aning. Men vi får kolla, de kanske är skitsmå. Ja, det kan vara så att de är pygmer. Åh, titta, titta, här stod... Här stod det en katt. Han gömde sig. Okej. Okay. Okay, det här kanske blir svårare och svårare. Det kan nog vara så, jag tror det. Men frågan är, finns det någon... Oh, vänta, här är ett hål. Ah, här är det! Kolla in den här, Jimmy. Kolla in på den här katten. Vadå, är det ett hål här? Nej, jag ser inte. Ser du inte den? Ser du inte i hålet? Men du är för lång kanske. Jag är för lång. Jag ser nosen lite. Okej, okej. Så då har vi, jag har faktiskt 2 katter kvar nu att leta efter. Vart kan, har du också 2 kvar eller? Ja, exakt. Någon måste ligga här i. Japp. Ja, en låg. Var den? Ja, en låg där i. Men vad, en kvar? What? Hörrni, har ni sett den sista? Skriv ner i kommentarsfältet i så fall. Nere vid bilen? Var det? Jag tror det. Okej, okej, okej. Vi tar och springer dit, Jimmy. Okej, okay. Ja, det känns som att det skulle kunna vara under bilen. Det var min första tanke också när jag såg när jag såg bilen. Det var att någon katt borde vara här. Okej, okay. Vi hoppar vidare och kollar om det ligger någon där. Det borde vara det. Eller finns det någon här i kanten kanske? Nej, det gör det heller. Jag vet inte. Jo, jag ser den. Den ligger under bilen. Den ligger och sover. Det såg ut som en sten. Ja, precis. Och okay. Nu äntligen vidare. Ooh, nice doodle. Vi måste kolla in det här området först. Åh, här hänger en katt ovanför mig. Vi måste rädda dig, Jimmy. Åh, nej. Jag ska rädda dig. Okej, okay. Han hänger med en tass. Vilken cooling. Okej, okay, nu är det du som bestämmer. Jag tycker jag ser jättemycket katter här när man står här uppe. Ja, det kryllar. Vi ska hitta 18 stycken. 18 stycken, Jimmy! What? Okej, okay, det måste sätta igång då. All right. Jag tänker bara börja väl här, va? Gången ner. Ja, det måste vara. Okej, okay. Det där var en snäcka. Den ska vi inte ta. Okej. Okay. Det är väldigt långt ifrån en katt, hörru. Ja, men det kan vara en katt som ligger i en snäcka. Jag vet inte riktigt. Då är det en väldigt liten katt. Ja, det är det. Eller väldigt stor snäcka kan det också vara. Jag lovar, det är säkert någon. Nere i vattnet. Okej, okay, du kan åka ut där ifall du kommer hajar och det. Säg till mig ifall du hittar en katt där. Det finns katter här på botten. Ja, det är havskatter. Det kunde jag nästan kunde jag tänka mig. Här ligger en katt och chilla med mobil. Okej, okay, all right. Jag hoppar väl ner och kollar. Jimmy ser att det finns massa katter där. Oh, hejsan katten! Hur är det läget med dig? Vi måste i alla fall hitta de här 18 känns som. Det är vårt mål. Ja, absolut. Och ni som älskar katter, det här är ju verkligen ett spel för er. Exakt! Alla som älskar att hitta katter så är det ännu bättre. Där hade vi till. Ni kanske vill hitta dem och ta hem dem. Ja, exakt. Okej, jag tror jag hittat 3 stycken på botten hittills. Ja, 3 stycken. Jag hittat 2 bara. Då är det någon jag missar. Okej, man ser att det kommer bubblor ifrån deras mun. Då står botten. Och så är det en stycken på den här ön. Okej, vi får se. Jag ska hoppa vidare. Boom, boom, boom. All right, då ska vi se. Jag hoppas jag hittar någon till här. Vi har inte undersökt allt heller. Där ute har vi. Sitter på den här båten. Boop. Ja, just det. Han är så söt. Det där var inte Sir Meowsalot. Sir Lancelot. Sir Meowsalot. Ja, är det Meowsalot? Jag tror det var Lancelot. Ja, det är en annan. Okej. Okay. Här har vi 2. Okay, hur många har vi nu? Vi har bara 7 kvar faktiskt. Och här borta har vi en. Det här var en också. Vid VIP-området. Okej. Okay. Hade vi fler här inne, Jimmy? Ja, inne i grottan. Okej. Okay. Vänta, vad gör han? Han står och ber. Ej. Ja, jag vet. Nej, vänta, han kanske vill ha bollarna. Det är det jag vill göra. Han tror att han står och ber. Ja, det kanske det är sådana här bollar i taket. Okej, strutsamma. Vi har 5 kvar. 5 och kvar, jag Jimmy. Tror att de är där uppe. Hur många har du hittat? Har du hittat 13 också? Jag har hittat 13. Ja, jag med. Och här har vi en. 14 har vi där. Okej, det här området är så stort. Okej. Ja, eller hur?
Vänta, här är det två. Är du uppe nu, Tom, eller? Ja, men jag gick vidare och här hittade jag tre stycken. Så jag har 16 stycken ut totalt. Om du kommer upp här bara så finns det. Ja. Oh, jag tror jag hittar en till där borta. Okej, okej. Vi kanske kan klara av det här. Klarade vi en? Ja, men. Hur kan vi missa den? Jag vet inte. Okej, jag ska kolla bara att vi inte missar någon här heller. Okej, vi har bara en kvar nu, mina vänner. Jag hoppas att vi hittar den. Det vore jättehemskt ifall vi inte skulle hitta den. Och så kör vi fast på sista. Det får inte hända bara. Oh, där är den, Yumi! Jag hittar den! Vadå? Den där var ju uppenbar. Nej, det var inte uppenbar. Den var jättesvår att hitta. Men mina vänner, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte bort att det finns precis som här. Gå även in och spana in pandai.se där jag och Yumi säljer våran sprudlande merch. Så hoppas jag också att vi ses snart igen. Vänta, vad är det som händer? Okej, okay, inte riktigt med just nu. Vi ska spela spelet som heter Fright Night. Och nej, jag tror det är ett monster som är löst någonstans. Och okay, vi ska försöka samla på oss massa pengar. Och samtidigt försöka undvika det här monstret. Okej, okay, vi har en peng här. Vi hoppar ner. Vänta, jag har folk som håller på och skjuter också. Jag har folk som skjuter med ett gevär. Kan det betyda, mina vänner, att man också kan ha ett vapen? Okej, okay, jag har väldigt dålig koll på det här spelet. Det ska vi ta bort ett vapen. Jag tror att vapen är. Okej, okay, spring, Tommy. Bubbly bangly bangly doom. Okej, då har vi alltså ett vapen. Vi ska se här. Kan vi se det här hemska monstret någonstans? Jag vet inte ens hur monstret ser ut, om jag ska vara helt ärlig. Så jag hoppar över här. Boom. Men vart har vi? Okej, där har vi mer vapen. Vart har vi det här monstret någonstans? Jag vill försöka eliminera det så gott det går. Eller vänta, är det bara två lag? Är det där? Är det två lag där? What? Ska jag skjuta på dig? Okej, det verkar vi inte ska skjuta på henne. Okej, jag vet inte riktigt vad som händer just nu. Okej, okay, nej. Okej, okay, det är monster här inne. Det är en sak som är säker. Okej, okay, har vi någon pengar? Åh nej, jag vill inte gå ner här. Det är en sak som är säker i alla fall. Jag försöker undvika det så gott det går. Okej, okay, vi springer vidare här. Boom, boom, boom. De skjuter på den. Oh! Jo, det där ska jag skjuta på. Okej. Okay. Boom, boom, boom. Yes, vi fick det, mina vänner. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Det verkar som att vi måste skjuta här. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Boom. Ah, det kommer ett sklätt här bort också. Ett farligt sklätt där. Vi ska försöka skjuta den. Okej, vi fick en. Jag vet inte riktigt hur det har gått eller hur vi kommer att överleva det här. Men det vi vet är att det är en massa zombies som har... Wow! Wow! Varför är du så här? Okej, vi är i samma lag tror jag. Ja, oh, nice doodle. Vi springer vidare hit. Jag tycker inte riktigt om det här området. Men det varför? För det är lite läskigt. Det är ganska så mycket läskigt till och med faktiskt. Okej, okay. All right. Där borta är det någon. Vi ska skjuta den. Okej, vi träffar henne inte. Jag är lite osäker på vad vi ska göra. Det har jag sagt förut och jag säger igen. Men vi har 1 minut och 37 sekunder kvar på oss. Okej, vi har en pistol också. Är pistolen bra eller? Vi har en pistol och en shotgun. Okej, vi jag tror... Wow. Jag drar upp och kollar. Hallå, är det någon här eller? Åh, där borta har vi den. Okej. Vi ska försöka ta så mycket pengar som är... Ah! Okej, vi tar fram pistolen. Wow, vem är du? Vem är du? Vem tror att det är egentligen? Woo! Där fick du surfes, det gamla monster. Vänta, det ramlade ju ner ett skelett här alltså. Jag är helt säker på att jag såg. Okej, strunt samma. Wow. Okej, bra. Vi klarar av det. Vad är det här för någonting? Au! Okej, vi fick en. Är det där en annan spelare eller? Jag vet inte riktigt. Vi gör så här nu. Vi springer bort härifrån. Vänta. Vad steg jag? Okej, jag vet inte riktigt vad som hände där. Vi går upp här istället och samlar på oss massa pengar. Hur mycket pengar har vi? Vi har 13 pengar. Här nere har vi faktiskt. Boom. Yes! Där fick detta bli! Det är en gamla skelett. Just det. Ha! Wow, här är det ännu mer. Boom. För jag tror det är så här, mina vänner, att om jag skulle bli eliminerad och dödad utav de här monsterna, då kommer jag själv bli ett monster. Och det vill man nog inte riktigt, så jag ska vara helt ärlig. Okej. Okay. Wow. Skjut inte efter mig. Lägg av, vad är du för monstervapen? Riktigt sjukt vapen hade du i alla fall. Boom, okej. Okay. Vi borde egentligen ta och hoppa ner nu. För vi behöver ha mer pengar tror jag. Vi behöver verkligen ha mer pengar. Wow, där borta såg jag att det var ett monster. Okej, vi springer dit och kollar. Ursäkta mig. Vart är du här monster? Vi vann! 741 poäng fick vi. Det skulle vara kul också att se nu ifall vi typ var bäst på hela servern eller någonting. Oh, kolla! Jag har varit champion tror jag. Eller? Jag vet inte riktigt. Jag fick 7 kills i alla fall. Så jag tänkte att vi skulle testa ett annat liknande spel nu där man ska försöka undvika att bli uppäten av zombies här. Och jag har bara en sak att säga, mina vänner. Och det är... Green har köpt min merch och Thomas merch på pandai.se! Ja, det stämmer.
även Jeff. Det är helt rätt vad det jag skulle säga faktiskt. Min och även Jeffs nya merch finns alltså på pandai.se. Glöm inte bort att spana in den. Det är det hetaste och coolaste merchen i hela YouTube-Sverige. Så gå in och kika på den. Okej? Okay? Okay. Gör det nu! Så det här är egentligen ett ganska så enkelt spel. Det heter Zombie Rush. Och det är mina vänner på The Gang Sweden som har gjort det här. Samma gäng som jag gjorde Lumberjack Legends ihop med en gång i tiden. Och de har gjort det här spelet där man ska försöka undvika att bli en zombie. Och det är lite grann som Tagan. Eller det är exakt som Tagan. Fast förutom att man bara blir tagen när man leker på riktigt, så blir man en zombie. Okej, okay. Oh, vänta, jag kan gå in här och gömma mig. Okej, okay, nice. Åh nej, jag kommer efter mig. Okej, okay, sluta, inte äta mig. Okej, okay, kan försöka lura på något vis. Åh, han kan dubbelhoppa. Jag visste att du kunde dubbelhoppa, mannen. All right, doodle. Vi går upp, går du ner så går jag upp. Han har varit lurad. Räkat på någon man lurad han blev. Okej, okay, vad bra. Wow. När det kommer en zombie till där. Jag vill hoppa ner och helst så ska jag in här. Kanske perfekt. Vi ska försöka ta så mycket pengar som möjligt även i det här spelet också. Okej, bara så ni hänger med. Bara så ni vet vad man ska göra, okej. Åh, där är en zombie också. Åh nej, kan vi lura den? Kan vi stå kvar här? Okej, eller vart är smittan? Jag vet inte riktigt. Ja, vi överlever just nu i alla fall. Det är 2,5 minuter kvar. Hur tusen ska man kunna överleva det här? Det måste vara helt omöjligt om du frågar mig. Okej, okay, jag tror... Nej! Okej, okay, jag springer hitåt. Du springer hit, så springer jag dit. Okej, okay, hej då. Vi ses i Nangiala kanske. Eller någon annanstans. Jag vet inte vad jag snackar om just nu. Jag blir lite nervös när jag pratar. Och jag vet inte riktigt heller vart jag ska springa någonstans. Jag kan inte den här mappen. Så jag går upp på övervåningen. Sluta jaga mig! Det är så rackars elakt. Kan jag gå in här? Jag ska gå in här. Yes, jag kan gå in här. Hoppas inte han kommer efter mig. Okej, okay. Det är lugnt än så länge. Jag tror vi kan stå här ett litet tag till. Hoppas inte han är här nu. Jag ska gå ut och kolla. Vi klarar oss mina vänner. Vi hoppar ut här på balkongen. Och nej, jag hör alla zombisar överallt. Det är bara jag och 3 stycken till som inte har blivit zombisar. Vi kanske kan stå här i hörnet. Åh nej, det är en zombie här inne. Ser ni? Okej. Jag bara lite lugna nu. Men jag tror det kommer gå bra. Vi kollar om vi kan gå upp på taket bara. Det kan vara en bra idé. För på tak kan man hoppa ner sen. Men 1,5 minut kvar. Tänk om jag skulle klara av det här. Tänk om jag skulle göra det. Första spelet jag spelar, ish, någonsin i det här spelet. Det hade varit så coolt faktiskt. Men nu undrar jag dock, om zombisarna vet att det är 3 stycken kvar, då borde de vara smarta och sprida ut sig och leta efter oss. Okej, okay, vi ska se. Vi hoppar vidare. Vi går upp här på taket. Boom eller bang. Okej, okay. Snyggt. Tänk om det gömmer sig någon inne i det här tältet som jag tänker gömma mig i. Hallå, är det någon här? Okej, okay, det var ingen där. Oh, nej. Det kommer en. Jag tror hon har sett mig. Hon har officiellt sett mig. Okej, okay, hoppar ner här. Wow, oh nej. Oh nej, där är också en zombie. Okej. Just det, tjena, här är zombie. Jag smakar väldigt illa, vet du. För att jag smakar illa. För jag luktar bajs. Ja. Just det, det är exakt det jag är. Just det, så du vill inte äta mig. Perfekt, han gick härifrån. Han såg mig. Okej, okay, det här är inte bra. Vi går upp, om han ska ner så går jag upp. Perfekt, och så kanske vi byter plats igen. Boom, okej, okay, vi får. Okej, 24 sekunder kvar. Vi ska försöka springa bort långbordet. Åh nej, det är 20 sekunder kvar bara. Åh nej, vad har jag gjort för att förtjäna det här? Kom igen, det är 16 sekunder kvar. Han kommer att försöka hoppa på mig nu. Och då springer jag tillbaka. Åh nej, det är 10 sekunder kvar. Snälla, jag vill försöka överleva det här. Han kommer att göra ett hopp på mig när som helst. Så kommer jag springa åt andra hållet. Japp. Okej, vi går hitåt. Där är den till. 2 sekunder kvar, 1 sekund kvar. Vi klarade det, mina vänner. Rackars på snåden. Det är så rackars många av er som har bett mig att spela nya uppdateringen inne i Adopt Me. Och jag fattar grejen, det är väl kul sådär. Men är det ens de som spelar Adopt Me nu för tiden? Wow! 1,5 miljon spelare! Okej, okay, det här är så knasigt. Vi är alltså inne i Adopt Me och jag tänkte så här. Det kanske inte är så många som gillar Adopt Me längre, men tänk så fel. Hallå? Varför har jag inga hus bredvid mig? Okej, där är alla grannarna. Det var så länge sedan jag var inne och spelade, men nu ska de ju precis typ imorgon eller sånt kommer de ju släppa den ytterligare nya uppdateringen. De kan kläcka massa ägg, så kanske man säger. Och jag tänkte, jag vill inte vara sen på bollen, jag vill vara med när det händer. Så jag tänkte att nu ska vi faktiskt dra till den här...
Dinosaurieön, mina vänner. Vi ska alltså åka dit för att gräva efter dinosaurier. Det här kommer bli så, så coolt. All right, vi ska se här. Ah, vi har landat nu. Kolla, vi har landat vid Dinosaurieön. Nu har jag kommit hit med den här helikoptern. Vänta, är det 200 som kör? What? Vänta nu. Det var ingen som sa till mig att det skulle vara 200 som körde en helikopter. All right, tydligen gick det ganska bra ändå då. Så kan det vara. Vilket fint vattenfall och det är här. Så här, mina vänner, ska vi alltså leta efter dinosaurieägg. Okej, tjena. Vad har du att säga? Välkommen till fossilön, bla bla bla. Ja, jag vill leta efter fossiler, absolut. Det verkar som att du ska gå hit först. Oh, vi ska välja ett verktyg nu alltså. Ett verktyg för att kunna gräva upp de här fossilerna. Så låt mig se här, vilken borde man ta då? Okej, hacka, det där är också någon form av hacka, en spade. Okej, jag vill köra lite mer finlir. Jag tar den här, jag ska gå och måla lite grann. Wow, vänta, du var liten, jag höll på att springa in i dig. Vi ska ta och måla lite grann till. Wow, kolla in det här, mina vänner. Vad vackert det är här. Det är jättefint ju. Och här kan vi se, de håller på och gräver ur scheman. Man får inte ta sig över andra sidan här. Men då kan vi göra det. Wow, okej, här borde vi inte vara. Jag tror inte vi får vara här. Men så coolt det här, riktigt rackars coolt. Kan jag ta mig upp högre här? Hallå, jag vill ut härifrån. Nej, det vill jag faktiskt inte. Jag vill nämligen hit för att gräva efter de här fossilerna. Wow. Och jag har hört, mina vänner, att en av de coolare dinosaurierna man kan gräva upp, det är en T-Rex. Och det är klart att du ska göra det. Vänta, kan vi gräva här? Okej, då ska vi se här. Jag gräver varje. Vänta, jag hittade någonting. Vad var det jag hittade? I samarbete med Pandai.se finns nu Tomes fantastiska vattenflaska och du kan hitta den på Pandai.se. Jag hittade gamla ben. Min första fossil, jajamän! Nu är jag officiellt en dinosaurieletare. Okej, okay, så nu ska vi ta med den här. Vi ska ta med den upp till en snubbe här borta som heter Henry. Tjena Henry, läge med dig, jag hittar det här gamla benet här. Okej, han tycker det är ett fint ben. Han ska analysera den här nu. Han ska se efter vad det är för ben egentligen. Ground slot, okej. Okej, vi hittade alltså ett ben. Superbra verkligen. Okej, nice. Så då antar jag att vi har hittat. Där uppe ser ni, det står 1 av 12. Det betyder att vi har hittat ett DNA utav 12 möjliga. Så vi ska hitta 11 stycken till. Rackars bananer. Nej, vänta, det är inte jag pratar med. Gräva. Vänta, en leksak. Vad ska jag göra med den här leksaken egentligen? Okej, ja, jag tror inte det var en gammal dinosaurie. Vi letar lite till. Hallå där Henry, tjena. Jag skulle vilja att du kollar på den här igen. Vad är det här för någonting? Tasmansk tiger var det. Wow, okej, de har hittat 2 av 11. Wow, kolla. jag satte på de här tänderna som jag hittade. Han är hungrig, säger han. Jag satte på dem på min Frost Dragon. Han ser riktigt cool ut nu. Okej, det var faktiskt riktigt kul. Vi gör så här. Vi tar fram mitt vapen. Eller mitt verktyg kanske heter. Och så tar vi och gräver lite till. Hittar ingenting. Då försöker vi igen. Fast nu provar vi här borta. Oh, nice. Frågan är, hörni. Måste jag lämna tillbaka den här? Eller kan jag gräva? Kan jag gräva ytterligare en gång? Och så kan jag lämna in alla på en gång, menar jag. Oh, nice, okej. Då har vi 2 ben nu. Triceraptor. Okej, eller Triceratops. Jag kan inte uttala de där namnen, men den som där är ju jättesöt. Okej, vi lämnar in den andra benet jag hittade också. Stegosaurus hittar vi nu till den. Vad är det för någonting? Det är en sån där! Rackars banan, jag känner igen dem när jag ser dem, men jag kan inte namnen på de här. Det finns säkert jättemånga av er som är superduktiga på just typ dinosaurienamn och sånt. Skriv det i kommentarsfältet ifall du är en dinosaurieexpert. Nu ska vi se här, vi tar och gräver här borta nu. Och hörni, nu vet ju vi behöver inte gå tillbaks till den här forskaren varje gång. Utan vi tar och letar upp så vi hittar 12 styckna ben totalt. Sen kan vi bara kolla i ett svep vad vi har fått för DNA helt enkelt. Woho! Sådär, då tror jag faktiskt att jag har hittat alla ben. Nu ska vi bara se vad det är för DNA vi har hittat här i när vi har grävt i marken. En glyptodon! Dilophosaurus har vi hittat där. Är det en sån här liten raptor typ? Är det det? Alla dinosaurieexperter. Är det det? en mammut! Titta vad söt den är. Jag vet inte hur man uttalar det. Pterodactyl. Någonting sånt. Deinonychus. What? En dodo. Det var söt. Jag gillar dodo. Det var väldigt söt. Är de utrotade alltså? Jag trodde typ sådana fanns fortfarande. Wow! Vi hittade T-Rex DNA, mina vänner. Jag hoppas verkligen att vi kommer få en T-Rex i ägg sen när vi kollar det i nästa video. Det hoppas jag verkligen. Way!
okej, mina vänner, vi har då alltså hittat alla fossiler som vi kan hitta nu inför morgondagens uppdatering. För då ska vi nämligen använda de här fossilerna och se om vi kan återskapa en av de här utrotade djuren. Jag hoppas på en T-Rex, det gör jag verkligen. Innan bara vi avslutar här, mina vänner, så vill jag pimpa min Frost Dragon igen. Kan vi göra så här? Boom! Wow! Okej, vi gör så här. Vi tar och rider med honom. Kolla vad cool han är. Han ser ut som en gammal dinosaurie. Jajamän, det gör han. Okej, mina vänner. Det har varit helt fantastiskt roligt. Jag hoppas att ni har haft en bra stund här tillsammans med mig. Wow, kolla här borta också. Kolla här borta, hörni. Det är värsta skelettet här. Okej, kan man åka in i munnen? Wow, det kan man! Okej, medan jag sitter här och chillar så vill jag bara säga det. Ha det jättebra nu. Fortsätt alltid vara er själva. Ni är fina precis som ni är. Glöm aldrig bort det. Ni vet att jag har en kompis som heter Jeff och han vill säga någonting väldigt, väldigt viktigt till er nu. Okej? Glöm inte bort att gå in och kolla på Tommys strydande merch! Exakt! Och det är precis det ni ska göra, mina vänner. Ni ska gå in på pandai.se och kolla in till exempel den här snygga pandan jag har på mig. Den här feta merchen som är den hetaste merchen i hela YouTube-Sverige. Så gå in på pandai.se och kika upp det, tycker jag. Men det vi har framför oss nu är någonting väldigt, väldigt speciellt. För det här är så galet för det finns inte. Det är en vanlig obby, mina vänner. Gå på de röda, då dör man. Och ni kanske tänker, men det är väl inget speciellt på det, Tomer. Jag har sett 3000 andra obbys. Men det som är väldigt speciellt med det här videon, eller med det här spelet, det är att vi har en liten slider här nere. Och drar man i den så kan antingen bli jättestor! Wow! Eller så blir vi jätteliten. Titta vad liten där. Åh nej, vad har hänt mina armar? Okej, okay, så. Wow, vänta, jag glider. Okej, okay, jag tror det är lugnt. Jag tror det är lugnt. Vi ska nog vara vanlig storlek ungefär. Det där kanske blir bra. Boom, boom, boom. Boom. Så, okej, okay, så ni fattar, mina vänner. Så det här ska bli väldigt, väldigt kul. Vi måste alltså bli större och mindre hela tiden. Just det, exakt. Så här kommer inte vi in nu. Okej, okay, vill ju vidare. Så då ska vi alltså bli super, super små. Boom. Kommer vi igenom nu? Nej, vi behöver bli lite mindre. Där, nu kommer vi igenom. Jag gillar det här. Riktigt rackars coolt. Då vill vi vara normal size igen, kanske sådär. Och nu kommer vi inte över här, så jag antar att vi ska bli superstora och hoppa över. Ja, det skulle vi. Vänta, vad händer om vi hoppar upp så här bara? Kan man göra det? Kan man fuska på så vis? Åh nej, ja det kan vi. Men nu måste vi nog vara normala stora igen. Annars kommer inte det här gå. Vad säger så, okej, okay. All right, vi kanske ska vara lite mindre. Där någonstans, tänker jag. Och mina vänner, hur har ni haft det idag? Har ni varit i skolan? Har ni dött? Nej, jag dog, förlåt. Åh gud, vad hemskt det har varit. Låt så jag menar. Har ni gjort något kul? Vad är det jag ska... Wow! Okej, okay. Skulle du kunna akta dig lite grann? Var ska hon någonstans? Hon är helt galen. Okej, okay. Har ni gjort något kul idag, mina vänner? Skriv ner i kommentarsfältet. Jag vill jättegärna veta vad ni har haft för er idag. Har ni precis kommit hem från skolan? Har ni kommit hem... Gjort något annat kul kanske. Jag vet att det är utanför där jag bor. Där har de typ spolat massa is och grejer. Och jag dog igen, ja. Och där så och är det jättemånga som håller på att åka skridskor och grejer. Så jag funderar faktiskt på att... Stackars bananer. Jag funderar på att köpa ett par skridskor. Jag har inte åkt skridskor på hur länge som helst. Och sen åka och testa det. Det hade varit väldigt roligt att se hur bra jag är på skridskor nu för tiden. Det var ju som sagt ett tag sedan jag sen jag åkte det. Men vi ska se här nu. Då tog vi oss vidare. Då ska vi bli lite större igen bara. Bubbly bangly bang. Wow, vänta. Vi är lite för stora nu. Hur lång är den här obben? Den är inte så jättelång faktiskt. Så jag tror vi kommer kunna klara av den här videon. Jag hoppas det åtminstone. Fem. Okej. Okay. Fokus nu. Fokus. All right. Annars blir Jeff väldigt besviken. Men framförallt blir alla ni besvikna, okej? Okay? Vänta, vad står det här? You can go above the labyrinth when you be... Wow, vänta. Så det finns en labyrint här, mina vänner. Men om vi tycker det är lite väl svårt att ta sig igenom den här labyrinten, vilket jag faktiskt tycker, och det tycker säkert ni också, då kan man faktiskt bli lite extra stora, antar jag. Sådär. Och då hoppar man uppe på. Titta, vi fuskar! Rackars bananer, vad bra! Ursäkta dig! Ni står här och slöar! Jag står på det. Åh nej, var det jag som dödade henne? Åh nej! Förlåt, det var inte riktigt min mening. Sådär, jag ser lite mindre. Jag blir lika stor som jag nu. Okej, okay, sådär. Snälla, döda inte mig nu. Bara för jag råkade döda dig. Det hade varit lite taskigt, tycker jag. Men, vi ska se. Här är det en massa lava också. Bam, bam. Vi hoppar vidare. Bumli bam. Så ja. Och sen så finns det också en likadan obby. Fast en nummer 2. Så om ni tycker att den här är rolig att se på. Så tycker jag att ni ska ge en tumme upp på den här videon. Och då vet jag att ni kommer vilja se nästa video där jag testar nästa liknande obby. Och jag tror att den är ännu coolare, om jag inte helt missminner mig. För att den är ändå nummer 2, så den är alltså lite bättre än vad den här är.
Oh, nice. Ska vi göra oss lite större nu? Så kanske vi bara kan springa här på. Kolla, jag har så stora fötter så jag kan liksom inte ramla ner nu. Fast egentligen borde det vara enklare om man är jätteliten. Borde det inte vara det? I samarbete med Pandai så hittar du den här supersprudlande tomtröjan. Den finns att titta på pandai.se. Om vi gör oss själva jättesmå. Ja, det är ju såklart. Okej, så det samma. Vi drar vidare här. Bubbly bag, vi blir stora igen. Och nu tror jag faktiskt inte vi har så långt kvar. Vi ska upp ur den här höga spiralen. Och det ska vi se. Kommer den försvinna bakom mig nu? Ja, det gör den. Åh, nej. Det går lite för fort. Okej, jag tror det är lugnt. Vi springer i alla fall. När regnbågstrapporna är lite småknepiga. Det gäller att hålla lite koll på vart man ska, så att säga. Jag tror vi klarar det. Det borde gå bra. Jag tror det. Och snart är vi uppe. Snälla Tommy, spring. Jag hade säkert kunnat gjort mig jättegigantisk och typ hoppat upp för hela den här. Men hur roligt är det då? Va? Hur roligt är livet då? Oh, vänta nu. En sekund här nu. Det här var inte särskilt svårt. Det här var nu den lättaste biten hittills. Åh, nej! En haj! Vänta, skulle jag kunna hoppa ut på hajens huvud först? Kolla, vi gör oss själva jättestora. Boom. Okej, vi kan faktiskt gå upp här. Jag vill se om jag kan gå ner på den här vingen. Vingen på fenan heter det, Tommy. Oh, titta! Nu kan vi bo här på hajens fena och leva lyckliga all resten av våra dagar och så vidare. Men det ska vi inte göra, utan nu ska vi göra stora igen. Hoppa upp på fenan på hajen. Just det, en riktig fenare. Eller ska jag göra obben? Jag kanske ska göra obben bara för att testa och se om jag klarar av den. Vi hoppar ner igen och gör oss normalt stora igen. Boom. Vänta, kan vi? Skulle vi kunna göra oss jättesmå och hoppa över den här? Boom! What? Det funkade! Okej, vi provar igen då. Ja, det är den som är den. Vi provar. Boom! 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 Okej! Ja, jag tror vi klarade det! Det här var helt sjukt att jag faktiskt klarade det. Det trodde jag faktiskt inte av mig själv. Så där då var checkpoint och jag var själva lite normal stora igen. Jag gillar att ödla mig större och mindre också. Riktigt nice. Så, hur normal stor? Det är typ där någonstans kanske. Wow! Vänta, hoppa på mig nu, snälla! Snälla, hoppa på mig. Hoppa på mig, säger ouch! Ouch! Okej, du skulle kunna flytta på dig. Tack så mycket. Det där var inte särskilt snällt, tycker jag. Okej, där dog jag. Är det andra gången vi har dött idag bara? Jag tror vi har gått ganska bra för oss. Nej, vi kanske har dött fler gånger. Men typ. Det har gått ganska så bra för oss i alla fall. Boom, boom, boom. Okej, du dog. Sorry. Jag drar ifrån dig nu. Och så ska vi kul att se vad som finns i slutet också. Ifall man får någon belöning för att man tagit sig igenom hela den här rackarns coola obben. Vi ska se här nu. Vi är nog framme. Okej, congratulations, you won the obby, more coming soon. Okej, rackartonen var nice. Rackars bananen, det verkar som att vi har blivit fasta polisen. Det första vi gör i den här videon. Rackars bananen, jag ska bli en brandman idag, tänkte jag. Hur ska vi lösa det här nu då? Hur ska vi försöka komma bort från polisen? Jag vet inte, Jack, har du en bra idé? Det är att de går in och kollar på hetaste mörkt i stan. Ja, det är jättebra idé, jag vet inte om ni kommer hjälpa mig nu. Men det vore väldigt tacksamt om ni vill, eller hur? Ja, fattar inte det! Okej, så frågan är, kasta snöboll på polisen. Okej, vi ska se här. Stickar från polisen! Jag vill dra dig här! Polisen! Vi måste upp en snöboll. Polisen är galen! Yes, vi träffade polisen! Okej, gör aldrig det här på riktigt, mina vänner, för det är inte särskilt smart. Sådär, okej, då är vi nog på rätt ställe också här. Vi ska se, vi spelar just nu det här Emergency... Vad heter spelet? Jag måste faktiskt kolla upp vad det heter här. Emergency Response Liberty County heter spelet. Och det är jättemånga av er som har velat sett mig spela det. Så då tänkte jag, varför ska vi inte göra det för? Det är klart att vi ska göra det. Okej, så, det första vi ska göra är att ta på oss lite brandkläder kanske. Okej, och hur kör vi den där? Where? Perfect doodle. Sådär, då har vi faktiskt allting redo. Förutom att du behöver en gasmask skulle jag vilja säga. Okej, vi ska se här. Kan vi ta det här kanske? Okej, jag hittar faktiskt inte vart man kan ta på sig en hjälp. Men kolla, vi ska spana ett fordon här. Så vi måste ju faktiskt ha en brandbil också. Om vi ska vara en brandsläckarman. Brandsläckare. Nej, jag ska inte vara en brandsläckare, Tobbe. Vad ska jag vara? Jag ska vara en brandman. Exakt det jag ska vara. Den där ska vi ta. Purchase, boom eller bang. Ska vi se, dyker den upp här då? Hallå? Wow! Okej, jag hamnade i den. Kolla in det här. Så nu är alltså jag en brandman. Och vi ska då... ut på uppdrag antar jag. Okej, vi backar bak lite snyggt här. Woop woop. Okej, kan man boosta? Nej, det kan man inte göra. Kan vi slå på sirenerna tror ni? Vi ska kolla här. Emergency. Ooh, ho, ho, ho.
Okej, hallå allihopa! Brinner det någonstans eller? Tommy är här för att hjälpa er och rädda dagen. Wow! Hej! Det hade kunnat sluta med olycka. Kör som en galning. Rackat bananer. Okej, vi ska se här. Vi har så bra... Hallå, är du vägen? Hallå, behöver jag slå på de här kanske för att ni ska fatta att ni kan inte hålla på att stå i vägen för brandbil? Nej, det går inte. Men, stora frågan är också, vi ska ju kunna rädda folk här. Varför brinner det ingenstans? Eller för sig, det är ganska bra att det brinner. Vad snackar du om, Tommy? Men ni förstår vad jag menar, eller hur? Wow, vänta, vad händer nu? Har vi fått något uppdrag? Är det har vi fått, va? Eller? Jag vet inte riktigt. Vet du vad, mina vänner? Jag vet inte riktigt. Det blir aldrig någonting som händer. Jag kanske kan köra på den här personen. Det är ingenting som händer i den här staden. Hallå, jag är en brandman och jag tänker att någonting ska kunna hända i den här staden som man får något att göra. Men tydligen inte. Oh, snygg bil. Okej, så jag antar vi gör så här. Vi går in på Roblox och kollar om det finns något annat brandmansbilsspel. Okej? Okej, alla måste vara redo nu. För nu är det allvar. Vi är nu återigen inne i en brandstation och vi ska väl plocka på oss lite prylar här. Vänta, join. Okej, vi joinar. Perfekt doodle. Nu är jag redo. Vi har en brandsläckare. Och vi har även en yxa så vi kan inte hugga, inte folk utan hugga sönder grejer med ifall vi behöver rädda någon. Okej, så jag är med. Jag sitter här i passagerarsätet. Kör. Vänta, varför är det typ en pygmé som sitter och kör i sitter i förarsätet? Och nu ska vi hålla utkik och se efter om vi ser någonstans där det brinner. Ursäkta, du som kör bilen, har du körkort ens? Det verkar inte riktigt så. Åh nej. Och där borta brinner det. Wow, det verkar som att det brinner i sjukhuset där borta. Det är inte bra, mina vänner. Vi får åka fram och försöka göra vårt bästa. Det är tur att jag är utbildad brandsläckare. Jag är fortfarande ingen brandsläckare. Det är tur att jag är en utbildad brandman, det är det jag skulle säga. Perfekt, du kan hoppa upp på den här nu. Kan jag hoppa upp på den här och styra den här? Det borde jag kunna göra, bara. Boom, okej, vi måste upp med den här. Jag vet inte riktigt hur man gör det, men det uppskarade i alla fall. Vi ska se om vi kan fixa någonting. Vänta nu, jag kanske kan hoppa in i huset och släcka allting. Så kan jag bli en hjälte, kolla. Wow! Kolla, vi släcker den. Boomly bang. Okej, vi måste först och främst kolla. Vi ska slå sönder det här fönstret. Boom! Okej. Så perfekt, dude. Vi ska släcka den här branden också. Vi måste försöka se om vi hittar någon överlevande person i det här huset. Det är det absolut viktigaste. Att vi ska få ut en person. Vänta, vi slår upp dörren. Vi måste slå upp dörren. Det går inte att slå upp dörren. Jo, nu, kom igen, Tommy. Slå upp den. Vi måste slå upp den. Det är folk här inne. Okej, perfekt doodle! Då ska vi se, vi har lite hälsogrejer här. Det verkar inte som att det är några människor här. Vårt mål är nämligen att försöka få ut så många överlevande som möjligt. Vi slår sönder den här också. Boom, upp med dörren nu, Tommy. Nice, wow, här är den! Okej, vi försöker rädda honom. Vi ska släcka den där bara en sekund. Hur är läget med dig? Oj, nu råkar jag skjuta lite skum på honom. Okej, hur räddar vi dig? Det är den stora frågan. Behöver jag stå här? I follow you. Okej, följ efter mig nu. Åh nej, jag kan springa in eller. Åh nej, han sprang in eller, mina vänner. Jag glömde släcka den. Förlåt. Jag måste kunna skjuta med den här. Okej, kan du hoppa ut här nu? Eller? Ja, det kan han. Okej, här, hoppa efter mig. Perfekt, doodle. Nu är det säkerhet, va? Du är räddad. Perfekt, vi ska in nu. Vi måste in igen för vi har flera personer som kan rädda. Vi har 5 personer kvar på 5 minuter. Åh nej, hur ska vi kunna göra av det här? Vi ska se att det är ingen person här. Nej. Så då måste vi komma ihåg det att vi måste försöka släcka elden som vi är på väg att springa igenom. Så inte de här personerna, de här civilpersonerna får inte bli fast i elden. Det är väldigt, väldigt viktigt, mina vänner. Okej, vi går upp efter de här. Perfekt. Hur går det här inne egentligen? Går det bra för er eller? Det verkar som att det går bra för dem. Jag hjälper till att släcka här. Vänta. Nej, vänta. Nej, jag måste recharge den. Åh nej, jag har slut på... brandsläckaren. Jag brinner. Åh nej, jag kommer inte klara av det, tror jag. Jag tror jag kommer dö. Åh nej, jag klarar mig. Okej, perfekt. Om du har mer av sån här skum så kan ni gärna skjuta det nu. Annars måste jag slå in dig. Vänta, står någon person här? Jag tror inte det. Nej, det är ingen person här ändå. Så vi har ingen mer skum, mina vänner. Så nu måste det bli lite som en obbe här. Vi får... Wow! Okej, perfekt. Så. Vi får försöka ta oss ut härifrån på ett eller annat sätt utan att ha rätt skummen. Det måste kunna gå på något vis. Där har vi en! Nice doodle! Ursäkta mig, jag ska försöka rädda dig. Du följer efter mig, perfekt. Då tar vi den här vägen. Kommer han? Yes. Åh nej, han brinner! Fort! Hallå, är det någon med brandsläckare eller? Det måste vara någon som hjälper honom. Hallå, han brinner här borta. Okej, sluta bara. Vi försöker skynda. Hoppas han följer efter mig nu. Fort. Åh, jag brinner också. Det här kommer inte sluta bra. Vi måste tillbaka till våran brandbil och fylla på allting. Åh, han följer efter oss. Kolla, vi lite liv han har kvar. Okej, du behöver bara hoppa ut här nu. Så är du klar sen. Alrighty doodle, han överlevde. Okej, det behöver vi göra nu och fylla på våran brandsläckare också. Hur gör vi det? Jag vet inte riktigt hur vi gör det. Har vi mer skum? Ja, det har vi. Okej.
Hur fäller vi på egentligen? Klickar man då bara? Okej, jag tror det. Så, vi måste in i huset återigen och rädda de andra personerna som är kvar här inne. Jag vet inte riktigt, det är 4 personer kvar. Hallå, är det någon här inne eller? Okej, jag måste öppna dörren. Slå upp den på mig. Sådär. Vi måste bryta den in. Vi måste bryta oss in. Här är en tjej som står. Tjena, tjena. Kan du följa efter mig? Perfekt, dudel. Om vi har tur nu så finns det en... Nej, det gör det inte. Jag trodde jag... Ah, okej, okay, jag brinner. Och sen jag gjorde så hon började brinna också, tror jag. Räkars från någon. Okej, vi kommer följa efter mig i alla fall. Så vi tar den här vägen. Boom. Det här är bara kaos, mina vänner. Jag vet inte hur vi ska klara av det här. Jag tror den här tjejen kommer... Nej! Hon vart eliminerad. Räkars bananer. Hallå Tommy, du kan inte sitta vid datorn nu, vad håller du på med? Det är folk som brinner här borta, och jag brinner också! Ursäkta, jag satt vid datorn här faktiskt. För att jag ville bara säga det att just nu så finns den här fett snygga Tommy Tröjan återigen till laget inne på pandai.se. Och jag ville bara tacka er alla som har varit in och kollat. Även om ni inte har kollat, även om ni inte har köpt, det spelar ingen roll för mig. Jag älskar att ni är intresserade av de produkter vi har på pandai.se. Så 1000 miljoner tack för det. Och nu ska vi se, det är bara 48 sekunder kvar på den här spelomgången. Och vi ska se, vänta, det har varit en överlevnad till. Det var 3 stycken kvar. Men vi kan inte rädda 3 personer på 40 sekunder. Åh nej, jag tror det är ute med oss, mina vänner. Eller rättare sagt, det är ute med de som är i huset, tyvärr. För vi sitter ändå i säkerhet här. nej, vi klarar inte, etc, etc. Det verkar alltså som att vi 5 styckna lyckades överleva och vi då är inte så bra brandmän helt enkelt.